Får Hudacek. Weinstock och Andrén slarvar och här kommer ju en kvittering. Mastomäki som får äran att sätta in pucken i det tomma målet. Och det är två målvaktslarv här som lett till målen så här långt. Kristoffer Mastomäki, nyförvärvet från Luleå som gör sitt första SHL-mål här för Örebro. Andrén här som tar lite för lång tid på sig och sen är det ju påpassligt av Hudacek som hittar fram till Mastomäki. Det är Weinstock där som...